Patrik mår ju inte bra alls. Han har feber som han dras med och så att det är tungt för honom. Han mår som en liten, fan, liten fågelunge. Han mår helt väck. Han är ju inte den som knäar i första taget. Alltså. Då ska det vara riktigt dåligt. Så då blir man lite rädd faktiskt. Tänk, vad fan är det med han? Jag vaknade och skulle gå på toaletten och helt plötsligt så började jag skaka. Jag fick alltså feber och kände mig väldigt konstig. Och som tur var så resten av gänget tvingade mig att åka till sjukhuset. Jag tror att han som motstridig och envis den jävlen är så kommer han komma tillbaka. Det är alltid bra med en stark karl.